Viktigt tycker jag är att man som tjej, att man vågar och vill satsa och man också är tydlig med vad man vill. Jag började för nästan 11 år sedan och då började jag som projektledare för en internetsatsning. Jättespännande. Sen har jag jobbat som IT-chef, jag har jobbat som affärsutvecklingschef inom liv och pension. Nu senast som vd för Agria djurförsäkring och nu då som vd för Länsförsäkring Kristianstad. Något som har varit viktigt för mig i min utveckling är att jag har haft förmånen att ha flera olika mentorer och haft flera olika kloka medmänniskor och medarbetare omkring mig. Länsförsäkring erbjuder ju en massa olika möjligheter. Du har chansen att få jobba inom många olika kompetenser, inom marknad, försäljning, inom ekonomi, inom IT, juridik. Det finns alla områden och dessutom då kopplat till bank och försäkring. Sedan tycker jag att få jobba nära kunden och jobba lokalt, att vara med och skapa både trygghet och möjligheter för kunden, det tycker jag är fantastiskt roligt. Så har vi självprotokoll, då skickar vi det till Olle. Länsförsäkringen jobbar strategiskt med att få fler kvinnor till ledande befattningar. Bland annat så kan man gå Ruter Dam-programmet som är ett fantastiskt bra utvecklingsprogram för kvinnor. Dessutom vid alla tillsättningar så ser vi, finns det lika många kvinnor som män som är sökande. Och jag har aldrig haft några problem att hitta duktiga, kompetenta kvinnor till mina ledningsgrupper.